ska vi se, startnummer 32 ska detta vara. Nu ska hon nog komma upp och göra en volt här hos mig. Den. Så ska vi stå still en liten stund. Och så ska vi backa. Nej, vi ska stå still först, sen ska vi backa. Nu ska vi backa. Lite down. Thank you.
så tackar de för sig.